Na Švedskem je bilo vse v najlepšem redu. Ljudje so udobno živeli, imeli smo najvišji življenjski standard. Napredek, moderno miselnost, zaupanje v naše voditelje. Potem je prišel čas, da naredimo nov korak naprej in se osvobodimo zastarele družinske tradicije, ki je še vedno narekovala, kako naj živimo skupaj. Nas delala odvisne med seboj. Ta zamisel je bila globoko zakoreninjena v najbolj švedski od vseh vrednot – neodvisnosti. Po zimi leta 1972 je skupina politikov predstavila revolucionarno vizijo za prihodnost. Idejo, ki bi, če bi jo uresničili, izboljšala življenje za vse nas. Napočil je čas, da osvobodimo ženske od moških, da osvobodimo starejše od njihovih otrok, da osvobodimo najstnike od njihovih staršev. Tako je nastal manifest Družina prihodnosti. Vitalt förändrat samhälle som modell för en tillvaro där varje människa kan utvecklas självständigt. Där alla vuxna är ekonomiskt oberoende av anhöriga. Principen är självklar. Varje människa ska behandlas som en självständig individ och inte som ett bihang till en försörjare. Det gäller att skapa ekonomiska och sociala villkor som gör en oberoende som individ. Oberoende som individ. To je bil začetek procesa osvobajanja. Osvobajanja od odvisnosti od naših sorodnikov. Od zdaj naprej bomo vsi skrbeli, da bo vsak med nami svoboden. Svoboden od drugih. In v prihodnje nas bodo povezovali samo še pristni odnosi. We are going to kick off with, I hope, some provocation from Northern Europe. Without more ado, really, I think we need to go to the provocation. Carry on, sir. You have to press a button. This one? Does that work better? All right. Next slide, please. The Swedish theory of love. What does it say? It says that all authentic human relationships, right, have to be based on the fundamental independence between people. Independence between people. A woman who's dependent on her man. How do we know that either one of them are voluntarily in that relationship rather than because of dependency relations, financial needs? Children have very extensive children rights. The elderly are no longer dependent on the goodwill of their adult children. The ideal family in Sweden then is made up of adult individuals that are fundamentally independent, working for themselves, The Swedish theory of love. Jag och en av mina vänner hade ett gäng träd som vi brukade gå och prata med på vägen hem. Vi frågade hur de mådde och vi satt ner och pratade om hur dagen hade varit och vad de skulle göra på loven.
som jag kommer ihåg det så uppfattade vi någon form av svar från träden också. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var de svarade. Jag tillhör de här som vill ha lite space. Det tror jag är ganska individuellt. Om man har ett behov att ha någon i närheten precis hela tiden eller om man är nöjd med att träffas lite då och då. Det är nog väldigt individuellt. Så då tänkte jag att det säkert var bättre att skaffa barn själv och sen ta det lite lugnt med det där partnerlevandet. Men jag tyckte inte att det var så viktigt helt enkelt. Eller nästan inte viktigt alls, utan det var just barnen som jag längtade efter, inte att ha ett förhållande. Även om jag från början har drömt om att ha barn tillsammans med någon, så har det aldrig skrämt mig att vara ensam. Na Švedskem ni nenavadno, če živiš sam. 40 let po tem manifestu nas skoraj polovica živi samih. To je najvišja stopnja na svetu. Tudi odločitev, da bomo imeli otroke brez partnerja, tako kot Marija Helena, ni nenavadna. Mnogo ljudi je pripravljenih pomagati prinesti otroka na svet. I believe that we are all part of the great evolution of human consciousness, and I think that we should all strive to be a positive element in the gradual realization of the full human potential. Personally, I'm adventurous, love learning and sports, and taking care of my body. I'm fairly academic and I'm attending university. I'm ambitious and work hard towards my goals, and I take a great deal of pride in my accomplishments. Me? I'm not a complicated or mysterious person at all. I work hard and I'm very focused in my work as a key account manager in the transport industry, and I really like what I do. I wanted to help people and make a difference in someone's lives. The fact that my aid takes all of 5 minutes to perform each time makes it even easier to decide to help people. I have to do so very little for some people to gain so much. I've always wanted to help other people. And here I am, a sperm donor. I wish all of you a happy life. Raja. Največja semenska banka na svetu. 170 litrov sperme čaka, da jo dostavijo. Oploditev z biomedicinsko pomočjo se je začela že pred mnogimi leti, toda v tem danskem podjetju je vizionarski um spočel nove zamisli, ki so bolj v skladu z našimi potrebami. I had a dream. I realized it was a peculiar dream. It was not a wet dream or something like that. Frozen sperm in ice formation. I didn't have a clue about sperm or reproduction or fertility and anything, so I was starting to do experiments with my own sperm, and I masturbated at home and was doing freezing experiments in the fridge and in the freezer at home, and after some time the fridge was full of sperm, and I even brought some sperm to my parents, and they must have think I was crazy, but they have probably forgiven me, and something good came out of it. Pred 10 leti so bile samske ženske samo majhen odstotek strank semenske banke. Danes samske ženske, od tega jih je čedalje več iz Švedske, predstavljajo polovico strank banke.
I see a continuously growth in single female who will require sperm because it wants to reproduce and wants to be pregnant. There are somebody who think, why should we have a man? We are well-educated and well-situated. Why should we have a man and just take another job and to wash clothes and make food and clean house and all that old-fashioned stuff? So they want to create a family themselves. And that's where we come in. The single female seems to choose something similar to themselves. You can start to maybe click 10 favorite donors, and then you can narrow your search until you find your single one. Well, then she choose the delivery date and delivery address, and then she give the credit card number. The sales staff hand the order next day. Finally, they are registered by the courier, who will come and pick up all our shipments every day in the afternoon. And then there are some tracking mechanisms that will go an automatic email to the client so they can track the shipment all the way until it comes normally next day. Insemination. Dry eyes handling instructions. Always wear protective gloves. Dry eyes in contact with skin after thawing the straws. You should perform the insemination within the next 20 minutes. Lie down in a comfortable position in which you can remain for 30 minutes. Raise your hips with a pillow to get a downward direction of the vagina. Insert the syringe far into the vagina, as close to the entrance of the cervix as possible. Relax and inject the sperm gently and slowly. If possible, relax. Then try having an orgasm after insemination. This may help even more because of possible vibration dip. Yes, as easy as in real life, maybe even easier because you don't need to have the presence of the man. And the question is, where are the men in the future? What they can do, I don't know. The community is simply collapsing if you don't reproduce yourself. Otherwise, you have to import people from abroad, from other cultures, which gives problems. We have to learn how to approach this demand in future. We have to find out how we can meet the needs on the internet so females can have exposure of all the senses as much as possible in future. I think that would be virtual contact between the donor and the recipient. Maybe they can go and have a candlelight dinner together in a virtual way. Maybe they can walk along the beach side. You can also maybe have intercourse. But that may not be the most important thing for the female. It's much more important for her what she sees with her eyes and what she smells and what she
touch. Exactly the same as in normal life, just without having physical contact. Just without having physical contact. Zamisel, da lahko sami urejamo svoje življenje, po svoje, samostojno, ni izrasla na švedskem zelniku. Je del zaverovanosti v individualnost, ki že kar nekaj časa narekuje življenje v vsem zahodnem svetu. Toda na švedskem znamo posebno učinkovito spreminjati besede v dejanja. Well, if we go back to my earlier point about the individualist aspect of Nordic society, right? And let's do the last slide, and I'll just illustrate this a little bit for you. This is a map of values. Values. It measures along the two axes. The one axis is survival values versus self-expression values. In some ways, you can say that there's really differences between rich and poor countries, right? In the poorer countries, it's more or less obligatory to have your first concern be with basics. Health, shelter, clean water. That sort of thing. Yourself as the most important project in the world, right? Self-realization, your own career, self-fulfillment, and so forth. Values. See, if you look at the upper, right-hand corner, you'll see one little solitary country up there. Extreme. Which is Sweden. A society of individuals. A society of individuals. A society of individuals. Ne samo, da nas na Švedskem polovica živi samih, vsak četrti tudi sam umre. In v tej stavbi je sedež agencije, ki poskrbi za tiste, ki so preminili neopaženo in jih nihče ne pogreša. Var finns dotter någonstans? Jag har pratat in ett meddelande på dotterns telefonsvarare. Ja. Och bett henne ringa upp mig, men jag hör ingenting. Nej. De har inte sett på 30 år. För att det är ju så att det är ju viktigt att dottern måste ju underrättas, för det är hon som företräder dödsboet, så att säga. Och då undrar jag, då måste man fastställa det någonstans, att hon är juridiska dottern. Ja då. Ja, finns det inga uppgifter där på någon dotter? Men om vi säger så här då, att hon helt enkelt struntar i det, hur gör man då? Ja, då går ju tiden. Jag vill inte blanda mig i det, ärligt talat, så är jag ganska slut. Okay. Jag vill inte helt enkelt. Nej. Och han hade ingenting på autogiro? Jo, han hade hemtjänsten drog de på autogiro. Ja, precis. Ja. Då säger vi så. Tack ska du ha. Tack ska du ha själv. Hej då. Hej. Ani išče sorodnico pokojnega, hčer, ki je nihče ni mogel priklicati. Njena ekipa preiskovalcev se vsak dan srečuje s takimi primeri.
Če jim ne uspe najti bližnjih sorodnikov, Ani in Luis odideta na pokojnikov dom in poskušata najti kakšno sled o njegovem življenju in družini. Pred nekaj dnevi so se sosedje pritožili zaradi smradu in policija je našla moškega, ki je 3 tedne mrtev ležal na tleh v predsobi. Med pengar på banken. 950 000. Och sen var det över 100 000 på någon annan bank. Så han hade flera också, flera olika konton. Han är en förmögen man. Ja, det kan man säga. Han har suttit här framför datorn ensam och flyttat mellan olika konton. Livet verkar som om det kretsar kring att man är i bostaden. Man går inte ut överhuvudtaget mer än absolut nödvändigt för att handla mat för dagen. Så man ringer inte på grannens dörr och ber om sällskap. Skulle man inte behöva äta, då hade man varit kvar i lägenheten, absolut. Suttit kanske på den här stolen framför den lilla tvn och gjort ingenting. Och mer kanske försjunkit i egna grubblerier. Jag uppfattar att ensamheten har ökat också utifrån krasst antal ärenden som vi får in. Så är det flera fall där människor har legat länge avlidna i bostäder än vad det var kanske bara 10 år sedan. Vi ska ju klara oss själva. Vi är ju inte längre än i gruppen, vi är inte längre än i den där jättestora familjen. Utan vi bor ju själva bakom vår stängda dörr. Och vem ska jag då be om hjälp? Vi blir förblindade av det här oberoendet. För vad spelar det för roll om jag har 1 miljon på banken om jag inte är glad ändå? Sen dör vi i alla fall. Če ne najdejo nobenega dediča, vse pokojnikovo premoženje postane last države, preostale stvari pa zberejo in odpeljajo na smetišče. So to zgolj osamljeni primeri, ali pa se bo življenje tako končalo za večino med nami, ki zdaj živimo v tem pretirano organiziranem, učinkovitem, na delu zasnovanem sistemu blaginje in osebne neodvisnosti. Od zunaj se zdi Švedska kot obljubljena dežela. Popoln kraj za boljše življenje. Država, vredna velikega tveganja, da prideš vanjo. Zato sem prihaja veliko beguncev iz držav v težavah. Iščejo boljše življenje, mir in udobje, ali pa samo poskušajo preživeti. Brother,
This is from inside the house. This is me. This is the house after burping. Nekateri od njih imajo srečo, da spoznajo Nilo. Nila je prišla iz Sirije in je na Švedskem živela dovolj dolgo, da je spoznala, kako stvari delujejo. In zadala si je nalogo pomagati novim prišlekom, da jih usmerja skozi sistem in jim predstavi švedske vrednote. Koma i tid. Vad betyder koma i tid? Man måste komma i tid. Alltså är det klockan två, då är det klockan två. Och i Sverige är väldigt viktigt med tid. You cannot come late. Okej? Okay? Så och skolan också, arbete också. Det måste man komma i tid. Förstår du Jonas? I say it's very important with the time. You must come in the time, not come late. Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer från Syrien, kommer från Eritrea, kommer från Syrien, alla Syrien, ja. Eritrea också. Kommer du från Eritrea eller från Syrien? Nej. Nej? Nej. Jag kommer från Eritrea. Eritrea, ja. Så det här är frågor som vi ska träna idag med kort svar. Svenskarna älskar kort svar. Förstår ni? Varför använder vi kort svar? För att säga, mår du bra? Mår du bra? Bra. Så. Och sen slut. Inte behöver fortsätta säga någonting mer. Så svenskarna vill inte att vi ska prata mycket. Det räcker. Kort. Punkt. Slut. Mår du bra? Ja. Jag vill att vi ska ställa frågor till varandra med kort svar. Är du gift? Ja. Ja. Absolut. Ja, nej, varför absolut? Det är inte säkert. Nej, det är inte säkert att man är gift, vet du. Man kanske är sambo. Ja, då är man tillsammans, men man är inte gift. Sen också finns serbo. Serbo, det betyder du bor här och din flickvän bor där. Men ni träffas på helgen. Yani någon men fastlin nu مثلا عايش انت عايش هون هي عايشه هناك. Det finns en kille som säger, hur ska jag lära mig språk? Du säger att jag ska lära mig språk. Men det är de lektioner som jag har hos dig, det hjälper inte. Om jag inte ska ut och prata med svenskar, det är hopplöst om jag inte träffar svenskar alltså. Och då säger, var är svenskar? Jag har aldrig sett en svensk, säger de. Thank you.
Hur är läget? Bra. Det är bra. Ja. Ja. Det har försvunnit lite folk nu från Pionvägen så att det kommer ännu fler. Imorgon kommer massa med nya familjer. Ja, det kommer ännu fler. Det är klart. Vad är de? Här i Gusum har vi 220 och någonting. Mm. Då ska det komma ännu mer alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Och dagis och förskola är ju fullt. Ja. Och det är väl rätt många barn utav de här utländska. Om det kommer fler svenskar. Det är ju fullt nu. Ja. Ja, men vi kan ju inte ta emot fler. Det är ju... Nej. Ja, jag vet varken jag eller nej säga, för att jag har ju liksom ingenting. Det är jätteroligt att ni vävar lite. Ja, vi har hållit på med många år här. Ja. Det här är ju en vävkurs, så det går ju då några andra då. Det är ju vi i kursen. Jag tycker att svenska är inte rasister. För egentligen svenska är ändå mycket mänskliga och tänker mycket på andra människor. Men det problemet är att de vill hålla till det på långt håll, inte nära hemma. Svenska har levt individuellt, vet du. Det är individen som är i centrum, inget mer. Du tänker inte ens på din bror eller din mamma. Eller din... Så fort du är individen och myndig, och det är du som bara gäller, inte någon annan. Alltså det ser man hur många människor som bor ensamma och sådär. Och jag vet inte om de är lyckliga över att man lever ensam, men för min del i alla fall, det tror jag inte. Jag skulle inte kunna leva en dag ensam sådär. Det är lite lukt som sprider sig, men ja, det är bara lukt. Men det är ingen som går djupare än det. Alltså det är ingen som tänker att... Det är någon som kanske har avslutat sitt liv bakom den här dörren som är bredvid, precis bredvid min dörr. Jag vet inte själv varför det hände. Det här är en person som har tagit livet av sig cirka 2 år sedan och uppdagades för inte så länge sedan. Så att, och det är som sagt självmord. Han hängde sig. Sen kan man undra, hur kommer det sig att en person har varit 2 år i lägenheten död? Och det är tack vare en stor del förklaras med att med autogirotjänsterna. Man får pengarna in och räkningar, hyran framför allt, betalas automatiskt. Så att ingen kan reagera, ingen märker något. Oj. Det är kontanta medel. Från sålda. Här finns pengar från sålda värdesocker. Så att ungefär att personen har förberett sig. Ja.
Sålde andra alla värdesaker, men för vem? Kronofogdemyndigheten. Kitt, vilka ironier, sa han. Att betala räkningar efter döden. Jag undrar ibland, varför är vi så olyckliga i det här överflödet av allt? Alla drar åt sitt håll. Alltså ingen skit mellan oss någonstans. Ifall man är sjuk eller man inte orkar med något eller är det något annat, så fixas det på väldigt offentligt sätt. Man kan inte gråta i någons armar. Man måste ansöka om något istället. Je res tako preprosto? Kaj pa tisti, ki ne sprejemajo teh vrednot? Ki so spregledali lažno obljubo neodvisnega življenjskega sloga? Ki jim ideja o množici neodvisnih posameznikov ni blizu? V iskanju nekoga, ki dvomi o takšnem načinu razmišljanja, se znajdemo v tem gozdu, kamor občasno prihajajo skupine mladih, ki poskušajo ustvariti majhna zavetja topline in medsebojne povezanosti. De lever inte. De andas inte, de skrattar inte. Man kan inte se dem i ögonen, man kan inte prata med dem. De jobbar och de tittar på TV och... Jättekonstigt. Vi älskar, gråter och lever varenda dag, liksom, från morgon till kväll. Och är närvaro och är med varandra. Och gör vad vi vill. För mig var det en sån otrolig release att få möta människor som ville möta mig. Och för att också se människor som vill titta tillbaka. Och jag märker det att när jag faller in i gamla mönster och hänger med människor inte som inte vill se mig och inte möta mig, då blir jag verkligen ledsen. För då förstår jag hur viktigt liksom beröringen och kontakten och den sanna kontakten från hjärtat är. Det är då vi kan spegla varandra och vara autentiska och skapa kärlek. För mig handlar det om att vara, för den här känslan av att känna en känsla av att vara lycklig. Och det samhället generellt sett serverar är inte någonting som har med lycka att göra, utan det handlar bara om tryggheter. Och jag har förstått att tryggheter är inte samma sak som lycka, utan det kan vara snarare tvärtom, att tryggheterna gör att vi blir olyckliga eller att jag blir olycklig. Så de här samhällstryggheterna, det är inte samma sak som lycka. Det är ett sätt att leva, men då tror jag också att man får välja att vara olycklig som människa. Det är det som är problemet, att vi har ett skyddsnät som tar hand om om oss. Det är inte vi som tar hand om varandra. Som i Colombia, där tar vi mormor bor hemma och tar hand om barnbarnen. Och hon kommer att dö, liksom, vara med familjen. Och hon kommer att följa med en hela vägen. Liksom. Och här sitter vi i våra lägenheter och blir omhändertagna av ett samhälle. Och så glömmer vi bort att ta hand om varandra. Det gör mig jätteledsen faktiskt. Det spelar ingen roll om man är en stängd människa på tunnelbanan som äter, sover och spyr och käkar hamburgare. Liksom. Det spelar ingen roll. Den personen är också välkommen hit. Kommer kanske ta några dagar, kanske någon vecka. Men att sen få se den människan växa. Jag kom själv ihåg när jag var här första gången. Det var bara en sån otrolig utandning. Så jag vill att alla människor ska komma hit eller söka sig till olika sammanhang där de känner att de får lycka. Att de får kärlek. Vi vill ju älska. Mm.
självständig. Oberoende som individ. Švedska je prihodnost, vrhunec napredka, na čelu krivulje razvitosti vsega zahodnega sveta. Toda pustimo popolnost za trenutek ob strani in si oglejmo stanje na nasprotni strani tega zemljevida vrednot. Etiopijo v Afriki. Bolega, odročna pokrajina na vzhodu, je nov dom doktorja Eriksena. Here people are never alone. You're always among other people. And if you get sick, people will not stay away from you. They will come and visit you. If you are, you know, dying, people will come, they will sit with you, and even after you die, they will sit and mourn. So here you are never alone. Never. Dr. Eriksen je 30 let delal na Švedskem kot kirurg, potem pa se je ženo Senaid preselil v Etiopijo. V tej poljski bolnišnici je našel nov smisel. Vsak dan se bori s pomankanjem sredstev, da pomaga pacientom, za katere je življenje prav tako vsakodnevni boj za preživetje. This Mittelson. Mittelson. That is here. Ah, I found. We have here. It's only keyboard. We have here. Okay, let me just change clothes. But it's by mistake. They were hunting. They were out hunting. Okay, go ahead. Go ahead. Okay. Let's put it there. Okay. Few millimeters from the main vessels. The beautiful. Just few millimeters. Of course, we are living under conditions which are a little bit, it's not so high standard as in Sweden. Lack of resources, lack of equipment, lack of routines, chaos. You'd go down to the local market, look around, there are screws. Well, they are not made for medical purpose, but if you have nothing, use it. The limit is your own fantasy. Everywhere in the world, you can find bicycle wires. Which is on the wheel, is it? The wheel. Yeah, spokes. Spokes, okay. They're very useful. You can use them as they are, and you can use them for intramedullary nailing to fix fractures inside the bone. And this bended here, it prevents them to slip inside. Then my colleagues back home, they will complain and say, but they get rusty. And that's true, but sterile rust is not harmful, so. A plumber knows what this is used for. This is used for keeping hoses together. But it can be used also for fracture. If you have a fracture which is a little bit oblique, you can put it around the fracture and you can squeeze it and keep the fracture in place. Also with this bundle band, you put it around the fracture like this and then you tie it and cut it. It's very strong, very useful. Fish line, yeah, fishing line, and then the injection needle. The problem is that no one back home in the
so-called first world think that they can learn something from Africa. These are hair clamps. Whenever you do a surgery for prostate, there's a complication which is not so uncommon, and that is leakage, incontinence. I tried it first on myself, actually, even not on the finger, just to see if it works. And this is a penis clamp. If it's a little bit too tight, you just bend it a little bit. Good. If you buy the one which is made for medical use, it will cost you like 4,000 euro. This one you buy in the supermarket, 15 euro or something. Klaus Olsson. Good. Make a nice dressing. Thank you. Whenever I go back to Sweden, I meet my colleagues. They're complaining every year, more and more, about the bureaucracy, paperwork. They're drowning. The whole system suffocates, I think. The cultural shock is more severe than coming here. You have nothing to talk with people, and people are very, you know, occupied with their own things. Back home, everybody is so occupied with themselves and to realize their own goals. So, had jeg ikke været gift med Sanai, så havde jeg aldrig været her. Det er helt sikkert. Og jeg har været en helt anden menneske. Jeg havde levet et vanligt Svensson-liv hjemme, med sommerstykke, båt og... Skal vi bygge veranda, glasveranda og sauna og... Ja, det tror jeg var det, som havde optaget mit liv. We could learn a lot from this culture. I admire people here, really. Dežela brez lakote, brez revščine, brez ljudi in brez težav. Kaj naj torej naredimo z njo? Iščemo nasvet, besede modrosti. Če je kdo veliko razmišljal o družbi posameznikov, je to Bauman, Zygmunt Bauman, 90-letni poljski sociolog. It is untrue that happiness means a trouble-free life. Happy life means overcoming troubles, fighting with troubles, resolving difficulties, the challenges which you just confront the challenges, you try your best, you strain yourself, and then you get the moment of happiness when you see that you have controlled the challenges of the fate. Now, that is exactly this joy
of overcoming difficulties, of fighting with trouble, facing them point blank and overcoming, now that is being lost. That's being lost when the comfort grows. Oberoende som individ. You have everything. You have enough provision to keep you away from hunger and misery and poverty. One thing you don't have, one thing which cannot be provided by the state, which can be provided by the policy from the top, is to be among other people, to be with other people, to be one of a company. That you have to do yourself. People who are trained in independence are losing the ability to negotiate cohabitation with other people. Because you already are deprived of the skills of socializing. Awfully tiring, requiring a lot of effort, a lot of attention, process of negotiating and renegotiating, rediscussing, re-agreeing, re-creating. Independence strips you of the abilities to do just that. We are now dividing our life between two different worlds, online and offline, connecting and disconnecting. The online life is to a very great extent cleaned of risks, risks of life. That's so easy to make internet network friends. You are never really feeling your loneliness. If you don't like attitudes represented by some other users, you just stop communicating with them. When you are offline, what you inevitably see, the reality of diversity of human race. People are diverse. People, passers-by whom you meet, strangers. You have to face the need to dialogue, to engage in conversation. You have to face up to the fact that people are different. There are many ways of being human. When you engage in dialogue, you never know how it will end. Perhaps instead of proving that you are wise and all the others are stupid, it will prove that others are wise and you are stupid. Independence strips you of the abilities to do just that. The more you are independent, the less you are able to stop your independence and replace it with very pleasurable interdependence. Thank you.
So at the end of independence is not happiness. In the end of independence, there is emptiness of life, meaninglessness of life, and utter, unimaginable boredom.